Tom Bertling heter jag. Jag brukar säga det, fruarna vet om jag är på tv och så grabbarna vet när man gjort lite bil-tv. Jag är tillbaka igen kan man säga. Det är en tradition, varenda gång jag är här är det alltid med fina bilar men med vinterdäck på. Idag är jag här med en P1800 som är från, jag tror 1966. Den är nylackad och den har en BMW-snurra i. Om jag inte missminner mig så ska det vara en BMW 540i. Mer än så vet jag faktiskt inte. Jag köpte den här bilen i stort sett helt osedd. När jag tittade in i bilen då kände jag igen mig. Det är den klassiska spaken från, ja, du vet, gamla taxi-BMW och sådana saker. All instrumentering där inne i BMW. Skinnsäten BMW. Så att jag tror att det här börjar bli någon form av sjukdom. Jag kliver på Restomod. Någon annan får lägga pengarna och bygga den. Jag köper den, lackar om den och säger att det är jag som har byggt den helt enkelt. När man kollar på en Restomod då brukar jag tänka så här att klassiken är att du stressar igenom slutet på bygget. Och så var det precis med den här P1800. För att man ser att de flesta grejerna ser helt okej ut. Men tittar man på avgassystemet så ser man att det hänger ju, det slänger, det är några krökar påsatta, det är svetsat i garaget. Så att jag är lite så, jag ska inte säga perfektionist, men jag vill ha det rent och snyggt. Så därför är det standard, alltid komma till Ferrita, lämna bilen på morgonen, åka in till stan, ta en kaffe på Café Saga, komma tillbaka vid 3-4 och sen se att underverket är klart och så känner jag mig så mycket lugnare i kroppen. Det roliga är att den som har byggt bilen är en kille i Västerås som heter Göran. Mer än så vet jag inte. Personen som byggde bilen, som lät bygga bilen var Bobo, biltokig. Sen har den stått hos Kaiser Cars i några år. Och grejen är att jag har ju haft Restomod innan. Jag hade min stora Lincoln med Dodge Viper. Och kände att jag ville kliva upp i någonting lite mer moget. Man är ju 50 plus, lite sådär. Kanske få med familjen i bilen. Men faktum är att det är rätt dyrt att köpa sig en, om man ska säga en värstingbil, och Ferrari eller Porsche och sånt där. Så jag tänkte jag var nere och skrota hos Kaiser Cars, kollade runt och så såg jag den här bilen. Men grejen är att den var vinröd. Och den hade ett grått tak och inredningen var röd också. Den känns lite raggig när man ser den så. Men då börjar jag fundera lite på kanske en annan färg för att ta fram inredningen i rött i bilen. Lacka om originalfälgarna, eller inte originalfälgarna med de 17 tummarna sitter på med mina gula lampor fram. Ja, då kanske man börjar få lite stil på grejerna. Så att då har vi kommit till den situationen nu att allting är klarbyggt. Och sen är det också det att det är ju en Restomod. Så att egentligen så passar ju inte underdelen av bilen ihop med överdelen, så där gäller att trixa ut röret. Och det hänger också lite på hur många ljuddämpare får man på, hur många ska man använda sig av. Det är en BMW V8, man vill ju inte att det låter som en raggig båt, man vill ju ändå ha lite stuns i ljudet. Och sen absolut det viktigaste, och det är när du åker på motorvägen, kommer upp bakom någon, tänker de så här, gud vad är det där, en P1800 förbi. Så det är hela grejen med Restomod, bara så ni vet. Det här var tror jag er pinne. Och nu är det ju också balansen. Det är ju ändå en P1800. Den här kostar absolut inte jättemycket pengar. Tagit av kofångarna så man får lite det här Porsche 356 Outlaw-stuket. Och det var också en anledning till att avgassystemet hängde rakt ut, såg för jävligt ut. Nu är det rent och snyggt. Ändrören är valda till ringarna på fälgarna så det matchar ihop. Nu ska vi få höra. Nu är det andakt. Man tänker på Pelle Pettersson när han ritade P1800. Vi har ljudbilden. Och lyssnar man så är det inte några kolvslag eller någonting. Det är ett vasst, det är ett tajt rör. Och du känner att hela röret sitter ordentligt under bilen. Så att du har tajt ljud. Underbart. Kan vi komma med kameran här, titta ovanifrån, snett ovanifrån. Så ser du vinkeln och så ser de två piperna följer karossen där. Precis så man vill ha det. Och i det här fallet så valde jag kromade ändrör men inget svart där inne för det blir för modernt. Och varför kromat? Jo, för sen kommer det på lite Volvo-loggor och lite annat skit så att det här kommer bli
Suveränt. Vi lär nog synas igen. Det här är inte sista gången jag kommer hit. Hej på er!